Hej på er alla. Hörs det? 1, 2, 1, 2, bra, yes. Jag kommer att hålla min presentation på svenska. Men ni får jättegärna ställa frågor sen på finska. Och avbryta mig. Jag vinkar så att jag ser er bra. Tack för inbjudan. Väldigt roligt att vara här idag. Och det här är första gången jag deltar i Vammais palvelujen Neuvottelapäivät. Så det är första gången. Och wow, vilket program. Och vilket bra tema. Och sådana här dagar behövs. Så jätteroligt att vara här. Jag har blivit inbjuden att berätta hur det är att leva med funktionsvariation. Och jag också är så här väldigt obotlig optimist, som jag brukar kalla mig själv. Så jag brukar alltid ha att våga se möjligheter istället för hinder. Också som tema det jag talar. Det kommer jag också att ha idag. Och jag ska berätta lite om vilken typ av service jag har fått. Och vilka typ av serviceformer som har möjliggjort min vardag. Och som ni ser på den här bilden så jag kan börja med att säga att det här är en av de serviceformer jag har fått som har gjort att jag kunnat gå 400 meter. Det var ganska kova och ganska tungt, men jag klarade det. Och den här är en typ av träning som jag gör, inte för att lära mig gå, för att det är inte möjligt, men just för att träna i vardagen och också upprätthålla min kondition. Och för mig så finns det bara hinder mellan öronen, för mig personligen. För jag vet att man klarar allt, bara man kämpar hårt. Jag skulle kunna börja med att berätta lite då om vem jag är. Och jag skulle säga då att min rubrik beskriver ganska bra hur jag ser på livet. Alltså jag väljer att se möjligheterna i fram av hindren. Och livet som funktionshindrad så är ju ganska utmanande. Jag brukar säga att det är ett äventyr från morgon till kväll. Det är alltid någonting som händer. Igår när jag kom hit med tåg så strejkade VR. Det var något tåg som inte for. Så att, jag fick bara åka taxi till Seinäjoki. Men på ett sätt kom jag ändå med hit till Helsingfors. Så att livet blir ju tråkigt i alla fall, om vi säger så. Som ni kanske märker i rubriken så använder jag ordet funktionsvariation. Och det är ett begrepp som används ganska mycket i Sverige. Och det fokuserar ju på att vi alla är unika och alla har olika variationer. Istället för att man fokuserar på hinder. Och jag tycker att det är ett väldigt, väldigt bra begrepp. Och jag använder det gärna själv. Sen är jag också en obotlig optimist. Som jag berättade här i början. Aha. Tack. Hallå? Jag bara hallå. Har ni alls hört någonting här förr eller? Ja, det var bra. Yes, men tack. Hit också igen. Jag sa att jag är obotlig optimist. Och det är ganska svårt att få mig på dåligt humör. Livet är ju inte alltid så lätt. Det är fullt av utmaningar och det är spännande och härligt att leva tycker jag. Men ibland har vi också sorg och förluster och motgångar som alla har i livet. Men det som är speciellt i mitt liv är att jag har alltid lyckats vända mina motgångar till styrka. Och jag har lärt mig att leva sida vid sida med det som är svårt. Så det är därför som jag brukar kalla mig som obotlig optimist. Jag jobbar hårt, jag jobbar nästan alltid. Jag har inte mycket ledigt. Men då jag har lite fritid så tränar jag zumba. Är det någon av er här som tränar zumba? Va? Nej, men nu får ni nog skärpa igen. Det är en jättebra träningsform som man märker inte ens att man tränar. För det är så roligt. Och
Och jag går inte på någon speciell rullstolszumba, utan jag går på en helt vanlig zumba. Och så gör jag de rörelser jag kan. Och där ser jag också möjligheterna. Och sen sjunger jag gärna i kör. Jag är österbottling i själ och hjärta. Och jag är hemma från Nykarleby. Och jag har utbildat mig till socionom YH i Åbo. Och nu håller jag på att slutföra mina studier i socialpolitik vid Åbo Akademi i Vasa. Skriver graden om familjevåld. Jag är kommunalpolitiker sedan 14 år tillbaka. Jag var bara 23 år när jag blev politiker. Och jag hade sagt några år innan att jag kommer aldrig att bli politiker. Men så blev det så att jag blev det. Och jag har inte ångrat det för en sekund. För det är det bästa sättet för mig att vara med och påverka just de här frågorna. Som är viktiga för oss alla här idag. Jag är ordförande för SAMS och för Finlandssvenska handikappförbund. Ulf Gustafsson sitter här på första parkett som är verksamhetsledare för handikappförbundet. Jätteroligt att du är här. Och sen föreläser jag som idag om teman som berör personer med funktionsnedsättning. Och jag föreläser ofta på skolor om bemötande och positivt tänkande och så här. Så det var lite kort om mig. Ska jag berätta lite om min funktionsvariation? Det är ganska många som brukar fråga, för det är inte så vanligt, just det här min diagnos. Jag är alltså kortvuxen. Och i Finland finns det ungefär 1000 kortvuxna. Och kortvuxen är man om längden understiger 140 centimeter. Och jag är 90 centimeter, men riktigt sträcker på mig. Så. Då jag blir det. Och varför blir man kortvuxen då? Jo, det finns en mängd olika orsaker. Allt från medicinska orsaker till hormonrubbningar och så vidare. 500 olika orsaker finns det. Och jag har någonting som heter diastrofisk dysplasi. Och i Finland så finns det ungefär 200 med min diagnos. Så vi är ganska unika. Och det som är speciellt med diastrofisk dysplasi är det att det hör till det finländska sjukdomsarvet. Och det betyder att det finns cirka 30-tal diagnoser som hör till det finländska sjukdomsarvet. Och de diagnoserna förekommer mer i Finland jämfört med något annat land i världen. Och det beror på att vi från början har varit en väldigt liten befolkning. Och diastrofisk dysplasi så beror på ett förändrat arvsanlag i kromosom nummer 5, och det är recessivt ärftligt. Ofta så hör det till att man har nedsatt hörsel och syn också, som jag har. Så jag har hörselskada och hörapparater från födseln. Mm. Om ni vill ställa frågor så är det bara att avbryta mig om det är någonting som är oklart. Då ska jag komma lite in på kärnan här. Alltså, hur har mitt liv sett ut? Och vad har jag fått för typ av service och serviceformer? Och en av de viktigaste sakerna i livet är ju stödet som vi har. Vår nära och kära, eller det här sociala nätverket. Och utan min mamma, som ni ser här på bilden, jag var lite yngre där och lite längre hår, så skulle jag inte ha kommit så långt som jag har gjort idag. Och jag är medveten om att alla inte har de här nära och kära runt sig och så här, men det är så otroligt viktigt att man har någon som stöder. Och det behöver inte alltid vara en anhörig, utan det kan vara en professionell, eller en vän, eller en ledsagare. Som är den här personen som står där bredvid och säger, kämpa, kämpa. Och det är oerhört viktigt också för oss alla här idag, att vi jobbar med handikappfrågor och vi försöker göra det så bra som möjligt. Men det är viktigt också att vi tänker på det här stödet runt om.
Så att förutom de här serviceformerna som jag kommer att berätta om, så skulle inte jag ha blivit, det skulle inte ha blivit den jag är om inte jag ska vara för min mamma. Så därför brukar jag alltid visa henne. Och det här tycker jag är så bra bild, för det här var just när jag var bara 3 år där och jag hade just börjat få rätt till olika stöd och så här börja komma in i livet. Utan, ja, vilka typ av tjänster har gjort det möjligt för mig att leva det här livet jag har gjort, eller jag lever? Ja, men utan de här tjänsterna så skulle jag kunna leva så aktivt som jag gör. För jag kan minsann säga att jag är aktiv. Jag reser väldigt mycket. Jag är som sagt ordförande för Sams handikappförbundet och vi har ofta möten här nere och också olika seminarier och föreläsningar som jag deltar i och föreläser. Så skulle jag inte ha de här stödformerna och assistenter runt mig, så skulle jag inte kunna leva det här livet jag gör. Och som jag brukar säga, det är äventyr från morgon till kväll och man vet aldrig vad som händer när man vaknar på morgon, hur man kommer sig hem med tåget. Så att det är oerhört viktigt med de här serviceformerna. Och det som har kanske varit mest avgörande för mig är just de här individuella lösningarna. För jag har ett ganska unikt funktionshinder, funktionsvariation, vilket innebär att man måste hitta de här alla möjliga små, större lösningarna för mig. Allt vad gäller ADL-träning, bilkörning, köksgrejer, påklädning, alla möjliga sådana saker som ingen har kommit på förut, så har jag fått vara med och utveckla hjälpmedel så att jag klarar mig. Och det är också viktigt, för det finns ett, fast vi kanske har samma funktionsvariationer, så har vi ändå olika behov. Alla är olika. Och de här service- och stödtjänsterna så har ju förändrats mycket genom året. Och jag vill påstå att de har förändrats till det bättre. Vi har mycket ännu framför oss, mycket att utveckla. Men att jag har ändå sett en väldigt, väldigt stor förbättring också, framförallt i attityder. Och jag tänker också på tågtrafiken. Jag reser hemskt mycket med tåg själv. Och när jag var yngre så var det inte alls möjligt på samma sätt med rullstol. Så att mycket har ändrats. Och framförallt vad gäller lagstiftning och så vidare. Men för att det här ska lyckas så behöver man ju ha det här stödet som jag berättade här i början. Rätta stöd från familj och nära och kära, eller vad man då har för nätverk. Professionella och sen också samhälle. För har man inte de här bitarna, så då finns det också risk att man marginaliseras och lämnas utanför. Det är väldigt, väldigt viktigt. Är ni med? Bra. Det som jag också skulle vilja poängtera, som har möjliggjort eller mitt liv, är det här samarbete mellan kommunens tjänster och sjukvårdsdistriktet och Kellas tjänster. Vi vet ju att det finns den här tystnadsplikten, så man har inte alltid möjlighet att samarbeta kring klienter, men det är oerhört viktigt att det finns det här samarbete och att det är som en naturlig gång helt enkelt när man talar om de här stöd- och serviceformerna. För att det är en kamp i sig själv att ha en funktionsvariation. Och det är en kamp att hålla reda på alla rättigheter, vilket man får göra ganska ofta. Och det ska man ju inte heller behöva göra själv, utan man ska få det där stödet. Men just därför så är det oerhört viktigt att det finns det här samarbetet mellan de här instanserna. Det är väldigt viktigt. Och att man inte alltid ska behöva kämpa själv. För jag brukar säga att det är lite krasst att säga så här, men jag brukar säga att man får inte vara så sjuk så att man inte orkar kämpa. För att man hamnar hela tiden att hålla koll på sina rättigheter. Så därför behövs det ett samarbete mellan de instanserna. Hjälpmedlen är otroligt viktiga. Och ni ser, jag har elrullstol idag.
Och det här är mina ben. Och jag brukar säga att när jag är på väg någonstans så brukar jag säga att ja, jag kommer gåendes till dig då. Och folk som inte känner mig så bra av gåendes, jag bara, ja. Att det skulle vara väldigt konstigt för mig att säga att jag kommer rullandes. Att för mig är det här att gå. Jag använder min rullstol i ur och skur. Och som sagt, det är mina ben. Och genast den här rullstolen går sönder så är det en ganska stor kris för mig. Jag har mina assistenter som finns till hands. Men att jag har ändå inte samma oberoende som jag har med min elrullstol. Så det är mina ben. Och jag fick min första elrullstol som 7-åring. Och efter det så började mitt liv på riktigt, brukar jag säga. För att innan det så hade jag varit beroende av alla andras hjälp. För att det var någon som behövde skjutsa mig och så vidare med rullstol. Här var min första elrullstol. Och där hade jag lite längre hår. Och väldigt, väldigt intressant rullstol, för jag slapp benen till golvet. Men det här var en milstolpe för mig. Och den som har gjort att jag kan leva det liv jag gör. Och det är inga självklarheter. Jag har varit aktiv i ganska många olika projekt runt om i Europa. Och jag vet att det finns många, många funktionshindrade i andra länder som hamnar att betala olika summor, stora summor för sina hjälpmedel. Så att vi har det otroligt bra. Hur har de här tjänsterna då gjort att jag har fått en möjlig vardag och någonting så att jag kan leva mitt liv och mitt livspussel? Det som förstås var väldigt viktigt var ju omändringsarbeten i skolorna. Jag har alltid varit den första funktionshindrade i varje skola. Så det har varit en ganska stor kamp för mig. Och det har inte varit någonting som har varit färdigt serverat, utan jag har fått kämpa i varje skola. Och få alla omändringar och allting så att det passar. Både vad gäller hörselskada och sen också förstås trösklar. Och se till att det inte heller finns trappor. Det var först när jag började universitetet. Så då behöver jag inte kämpa så mycket. För då var det några andra med rullstol som hade gått före mig. Så där såg man ju att det hade ändrats väldigt bra. Men här var ju också samarbete väldigt bra. Och jag betonade igen, samarbete. Väldigt viktigt. Sen har jag också haft assistent eller skolgångsbiträde. Som det hette i grundskolan. Men personlig assistent som har gjort att jag har kunnat vara med och fungera på ett helt vanligt sätt. Och det här är också oersättligt för mig. Jag skulle inte kunna leva det liv som jag gör om jag inte skulle ha assistent. Men förutom de här sakerna så var det ju väldigt viktigt att allting fungerar hemma. Alltså det handlar ju om skolskjutsar, att det fungerar smidigt för mig när jag har rullstol. Sen också med min assistent, hemservice, som vi hade det för att löpa. För när jag var yngre så fanns det ju inga assistenter ännu. Utan den kom ju först 87, den här lagen. Så att då fick jag lita på skolgångsbiträden och också sen hemservice och min familj och mina syskon. Men som ni alla vet så när man har en funktionsvariation så kräver det ju mycket från föräldrarna. Och det kräver den där uppmärksamheten, att man får den där stödet. Då kan ju ibland syskonen lämnas utanför. Jag har två stora syskon. Det är viktigt att de också får den stöd och närhet de behöver. Och det var också mina föräldrar väldigt viktiga med. Hur ser mitt servicebehov ut, eller serviceform, som har hjälpt mig att ha det aktiva livet? Jag har delat in det lite i de här olika instanserna, alltså kommunens serviceformer. Enligt då handikappservicelagen så är då personlig assistans. Jag har min assistent där bakom, Samra, och jag har flera assistenter som jobbar i olika skift.
gör min vardag möjlig och så att jag också kan resa. Och sen, det eftersom jag är så kort, så hittar jag ut alltid passliga kläder åt mig. Och jag vill förstås ha de kläder som jag tycker om. Så att därför går mycket också service till att ansöka om stöd för att sy kläder. Och det är också en utmaning i sig. Men det är ju, finns ju en väldigt bra sak där, att man får designa sina egna kläder. Och vad är bättre än det? Den här stöd för beklädnad, så det är anslagsbundet. Så att söker jag på fel tid i året och kommunen inte har några pengar, så kan det vara att jag får. Så jag har lärt mig att jag ska sy alltid i början av året. Bra. Sen omändringsarbete i bostaden och hemme. Det har ju varit aktuellt ända sedan jag var liten. Med ramp och göra WC tillgängligt och köket tillgängligt. Men jag valde att flytta hemifrån redan som 16-åring, vilket jag kommer att nämna lite senare också. Och där var ju också de här omändringsarbetena i lägenheten väldigt viktigt. Så att jag skulle kunna leva själv. Men här har det också varit en kamp. För att det har ju inte varit någonting självklart. Och jag har varit också tvungen att stå på mig själv och vara noga med att det blir rätt. Sen har jag också förmånen att få köra bil. Och där har det också krävt en del ändringsarbeten. Och även här så de här individuella lösningarna. I och med att jag har en ganska unik funktionsvariation. Så att jag har en paketbil. Den är grön, så jag brukar kalla den för den gröna faran. Jag kör ganska hårt. Jag håller nog gränserna. Men det är otrolig frihet för mig. Och när jag kör bil, så då har jag ingen funktionsvariation. För då är jag som vem som helst. Och det är en otrolig känsla. Och jag klarar allting själv från början till slut. Så att jag behöver inte ha någon som hjälper mig. Det enda som hindrar mig när jag kör bil är vintern. För att elektroniken, så jag har också en hiss i bilen så jag kommer in. Så det brukar alltid börja krångla när det är för kallt. Då har jag också rätt till färdtjänst som också kommer här näst. Och det är viktigt också att det finns den här balansgången. Och att man också blir beviljad de saker man behöver. För att jag är kommunalpolitiker och har många möten. Så att jag är tvungen att röra mig på vägarna ganska ofta. Och skulle jag då inte ha färdtjänst så skulle det inte fungera. Och sen hemservice vid behov och sen också närstående vård som jag får av min mamma. Sen Kelas eller FBA så har jag fysioterapi som jag berättade om tidigare. Och anstaltsrehabilitering som jag har möjlighet till. Sen också skrivtolkning som är en ny, ganska ny serviceform som jag har hörselskada. Sen olika finansiella stöd är också viktigt för mig. Och sen också stöd för studier. Eller datorer och så vidare. Som jag berättade tidigare så flyttade jag hemifrån som 16-åring. Och jag tror att min mamma låg sömnlös ganska många månader efter att jag flyttade. Men att hon visste att det var någonting jag behövde göra. Och det här skulle inte ha varit möjligt om jag inte skulle ha haft assistenter och det här systemet som fungerar. Och det är en väldigt, väldigt viktig form, det här personliga assistans. Men att vara ung arbetsgivare som jag var, så är inte så lätt när man inte själv har varit i arbetslivet. Så där har vi mycket att jobba för. Tack och lov så har kommit fram så att de stöder i sådana här frågor. Så att det finns mycket att utveckla där. Och sen också det här, jag tänkte också nämna den här bilen. Att skulle jag inte haft de här stödformerna från kommunen så skulle det helt enkelt inte vara möjligt. Gå lite snabbt fram, jag ser bara ta slut på tiden där. Hur kan man utmana eller utveckla? Utmana också, ja. Men vad behöver vi satsa på? Och vad tycker jag att vi behöver satsa på?
Jo, jag hoppas att den här nya VALAS-lagstiftningen ska ge flexiblare modeller för personlig assistans. Och vad jag har förstått så kommer det att bli så, men vi har mycket att jobba för. Och för att det ska finnas möjligheter för alla att ha assistent, men att man ska inte alltid heller behöva vara arbetsgivare om man inte vill. Så därför tycker jag det är bra med de här servicekundsedlarna. Sen måste man också satsa på bemötande och kunnande inom handikappservicen. Det tycker jag är väldigt viktigt, för det är liksom AO, en av de viktigaste sakerna, bemötande. För att jag minns ännu idag, från när jag var liten, de som har hjälpt mig mest. Och jag kan faktiskt nämna flera människor som har varit där för mig. Och det är ju tack vare att de har gjort sitt jobb bra. Och sen är det viktigt att man får det stöd och service man behöver utan att hela tiden behöva kämpa. För att det är ofta någon, det är ju sällan som någon kommer och knackar mig på axeln och säger att hur Anna, du hade ju glömt att söka om det här stödet. Det händer inte så ofta, utan man måste själv vara med. Och man ska själv både vara jurist och socialarbetare. Fastän det fungerar bra. Nu blir jag lite förvild här. Fast det fungerar bra så oftast så är det viktigt att man håller koll. För att kommunerna som har olika system som de sköter saker på. Och gick det sönder? Så när jag talar så då är det spännande. Jag har bara en slide kvar så att. Sen är det väldigt viktigt att kommunerna har samma praxis. Kiitos paljon. Och det vet vi ju att funktionshinderpolitiken är ju inte så jämlik idag. Men det hoppas jag att den här nya lagstiftningen ska råda, eller faktiskt, ja, att det ska förhindra att den är ojämlikt. För att man ska inte behöva vara beroende av vilken kommun man bor i, så ska det vara på ett visst sätt. Utan i alla kommuner så ska det fungera på samma sätt. Och det är också något som jag tycker är viktigt att vi borde satsa på. Tack för det här. Det var ganska kort om hur mitt liv har sett ut. Men jag tror och hoppas att jag ändå fick en liten bild om hur det kan se ut. Och hur de här tjänsterna har möjliggjort min vardag. Så ta väldigt gärna kontakt. Här är min e-post. Och så varsågod, ni får ställa frågor. Och det är okej om ni ställer dem på finska också. Så. Tack för mig.